Och det blir dags att prata lite grann om tvistlösning, och här ska jag säga att det här kommer vara bara skrapa lite grann på ytan. Här finns det jättemycket spännande regler som jag inte tänker prata om nu. Dels för att jag inte är expert på dem alls, och dels för att jag tycker att det är överkurs i relation till det som förväntas av mina elever när det gäller arbetsrätten. Men några delar ska jag ändå ta. Tvistelösning handlar ju om regler som handlar om att lösa en tvist. Och här är det ofta då en tvist mellan en arbetstagare och en arbetsgivare som det här handlar om. Det finns en specialdomstol. Det har jag pratat om i en helt annan lektionsserie, att det finns olika typer av domstolar. Vi har allmänna domstolar, så har vi förvaltningsdomstolar och så har vi specialdomstolar. Och specialdomstolarna är då domstolar som bara jobbar med en viss typ av ärende. Och då finns det en specialdomstol som heter Arbetsdomstolen. Arbetsdomstolen förkortas AD. Och då ska jag säga nu, och det har jag också varit inne på tidigare, att ADs domar har väldigt stor... I alla fall har det varit så historiskt att ADs domar har stor betydelse för rättsutvecklingen. Alltså vilka regler som ska gälla på arbetsmarknaden. Man tittar väldigt mycket på Arbetsdomstolens domar när man försöker förstå sig på reglerna på arbetsmarknaden. Ibland är det Arbetsdomstolen som vi ska vända oss till vid en tvist, och ibland är det tingsrätt. Och de bestämmelserna finns i en annan lag faktiskt, som heter lag 1974:31 om rättegång i arbetstvister. Så är du intresserad av att förstå när ett ärende ska hanteras av Arbetsdomstolen och när det ska hanteras av tingsrätt, så får du vända dig till den lagen istället, och det kommer jag alltså inte fördjupa mig om här. Är det inte Arbetsdomstolen jag ska vända mig till, då är det alltså tingsrätt som jag ska vända mig till. En dom i tingsrätt kan överklagas till Arbetsdomstolen. Så då blir det ett liksom andra och faktiskt oftast i alla fall. Kanske jag sa något dumt här. Men ja, sista instans också ofta. Är det så att man får sin dom prövad i Arbetsdomstolen, så kan den då direkt, så kan den inte överklagas. Utan då är det den. Då är det sista instans. Antar att det måste finnas undantag här såklart när man kan få det här överprövat. Kanske i HD. Jag ska inte komma in på det, för jag vet inte. Jag kan inte det. Så att vi låter det stå som det står här, och det får räcka. Om jag har fel så har jag fel. Titta i lag 1974:31 om rättegång i arbetstvister om du är mer intresserad av det här. Om du som tittar på det här vet bättre, så får du gärna skriva till mig såklart. Men jag tänker inte fördjupa mig så mycket i det, för att jag tycker att det är lite överkurs för mina elever. Viktigt kan däremot vara att om det är så att en arbetstagare stämmer arbetsgivare för en otillåten uppsägning eller ett otillåtet avsked, så kan arbetsgivaren inte tvingas ha AT anställd under tvisten. Alltså ingen lön behöver därför betalas ut. Det här är en viktig skillnad från hur lagen var innan ändringen 2022 och hur lagen blev nu efter 2022. För tidigare så var det så att om jag sades upp och sen så tvistade, så tog jag det till domstol, för att jag höll inte med arbetsgivaren om att uppsägningen var sakligt grundad, som det hette då. Ja, då skulle min anställning bestå under tvisten. Och består anställningen, så har man ju rätt, en skyldighet såklart, att utföra arbete, men också rätt att uppbära lön. Den rätten finns inte längre. Då följer såklart också att skyldigheten att utföra arbetet inte finns längre heller. Utan är det så att arbetsgivaren säger upp mig och jag tycker att det här strider mot bestämmelser i kollektivavtal och lag om anställningsskydd, då kan jag stämma arbetsgivaren. Och då under den tiden som tvisten pågår, då är jag inte anställd, så då ska jag inte komma till jobbet och arbeta, och jag har inte heller rätt till lön. Det är en ganska stor förändring mot hur det var innan. För nu kan ju arbetsgivarna gambla lite mer och testa och säga upp. Ja, trots att, eller vad det nu kan, ja precis. Det är det handlar om här, att säga upp mig. Och hoppas att det håller i prövningen. Och skulle det inte göra det, så får man väl förhålla sig till det då. Självklart så kan det kosta pengar i form av skadestånd och så. Men det kanske man ändå tycker är värt, om det är någon som man verkligen vill bli av med. Det här framgår av bestämmelser 34 och 35 paragraferna i lag om anställningsskydd. Ja, det är
hur tvisten ska lösas, eller nej, det var väldigt lite det här, ska jag säga. Var tvisten ska lösas. Och den här delen kanske är den viktigaste delen egentligen då, att jag har inte rätt att kräva att få fortsätta jobba och få lön under tiden som tvisten pågår som arbetstagare då.